Och varmt välkomna ska ni vara till Västmanlands Television och fredagen den 19 maj. Äntligen har sommarvärmen kommit och vi går mot en helg och man kan förmoda att många ger sig ut i trädgårdarna och i grönsakslanden. Och att odla sina egna kryddor har blivit ett mycket populärt inslag vid sidan av grönsaker. Och därför har vi bjudit in trädgårdsmästare Per Byrje hit. Välkommen. Tackar, tackar. Ja, hur har du märkt av intresset av kryddväxter? Jo, man får nog säga att det här är en liten explosion i det med odlarintresset. Mycket kanske beroende på att man vill prestera någonting där hemma i trädgården eller kanske på balkongen. Och det stora klassiska trädgårdslandet kanske blir lite övermäktigt. Någonting som man kanske inte riktigt orkar med. Så den där krukan på terrasskanten eller på köksbordet eller vad man nu vill ha är en underbar miljö för att just börja leka lite grann kanske med sina egna kryddväxter. Och om vi tittar då, om vi tar dill och persilja till exempel, det är ju ganska vanligt så här som det har ju liksom till på något sätt. Men sen är det ju en uppsjö av olika kryddväxter då, som kanske folk vanligtvis har i burkar hemma då. Men vilka skulle du vilja lyfta fram? Vilka är dina favoriter? Jo, jag skulle nog säga att egentligen skulle jag vilja allt. Det är ju som så att när man tittar på de här kryddburkarna så vet man klarar sig inte med en burk utan man behöver ha en kollektion. Och där kan man faktiskt utnyttja sin balkonglåda eller den stora krukan och göra det lilla mixet. Sen är det ju som så, visst är det trevligt med dillen och persiljan, de här bassakerna. Men det är ju någonting som är lite extra i trädgård och det är att bräcka lite grann. För visst är det alltid roligt att visa grannen någonting som inte finns på andra sidan staketet. Och därför har jag några roliga grejer med mig här. Berätta. Jo, tittar man in i sortimentet här så är det ju en bassortiment där vi har oregano som nummer ett. Den här pizzakryddan nummer ett i det hela. I och för sig också en mycket vacker växt och den blommar snyggt med rosa blommor lite längre fram på säsongen. Men jag brukar säga, då har man egentligen skördat för lite. Så den här plockar vi hur mycket vi vill på den. Och hur mer vi skördar, hur mer nytt kommer det. Ska vi ha en annan kompis till den här så kan vi då mycket gärna ta en timjan. Och för de flesta så ser det här fel ut, för en timjan ska vara grön. Men i det här fallet är det en vitbrokig timjan och dessutom en form som vi kallar för citrontimjan. Och här behöver vi komma till något roligt tycker jag. Och det är att de är trevliga kompisväxter. Så nu när man ska plantera den här krukan på terrassbordet så är det perfekt att leka med de olika formerna, de olika modellerna och på det sättet också få någonting väldigt vackert. Men det här är ju ganska bas som vi sa. Oregano, timjan och nu ska vi bräcka lite grann. Och då kliver vi in i en lite läskig grupp kan jag nästan säga. Och den heter myntor. För de som nu har odlat myntor vet ju ofta hur det blir. Man sätter en liten vacker mynta i ena hörnet på sitt trädgårdsland och vips under en säsong har den tagit över alltihopa. Så att det kan vara lämpligt att odla dem just i den här krukan och ska de nu ner i marken, ett bra sätt att ta en större hink, slå bort botten, sänka ner den här plastkantsramen och sen plantera den i den här instängda ytan. Och på det sättet kan vi veta att kommer de utanför, då är det dags att sanera helt enkelt. Och det finns olika sorter alltså, om inte har jag förstått. Vad skiljer åt? Är det någon som är svårare än någon annan? Nej, vi kan säga att de är lättodlade allihopa. Men om vi tittar basmässigt så var det ju ofta grön mynta och de här klassiska pepparmyntesorterna. Men idag har det kommit så mycket roligt. Och framförallt med olika smaker. Här har jag en av mina absoluta favoriter. Jag ska låta dig prova lite grann här. Och det här är ju någonting som, jag vet inte om jag skulle låta dig smaka förresten. Ja, och det gick bra, säger jag. Ja, det gick bra. Och den här har en väldigt speciell smak. Jag vet inte vad du säger. Vad tycker du att den påminner om? Jag tror jag inte säga till dig, men det påminner om en viss drink. Ja, ja, men det är lite roligt tycker jag. Du kom lite före i programmet här. Och tittar man så har vi här plockat fram någonting som heter jordgubbsmynta. Och det är ganska fascinerande. Jordgubbe vet vi allihop den smakar. Men smaken kan väl inte sitta i bladet på en mynta. Men det gör det faktiskt ganska tydligt. Mm. Nu när du säger det så, nu känner man faktiskt. Och jättefint liksom att spetsa saften med för att få fram den här lilla friskheten i det hela. Men framförallt en otroligt lätt odlad växt. Ska man plocka vidare de här smaksensationerna så kan vi ju ta den här varianten. Men i det här fallet så tror jag att du inte ska äta. Utan du kan gnugga försiktigt med fingret bara och lukta på det hela. Och här har vi ytterligare en mynta, en starkväxande variant. Mm. Och den har ett jättetilltalande namn, då heter chokladmynta. Nu är det som så att egentligen skulle jag nog säga, egentligen borde det nog heta After Eight mynta. För att det är så närma i doften som man bara kan komma. Mm. Och bara det här, tänk vilken underbar efterrätt här med smultron, jordgubbssmaken ihop med den här After Eighten. Jag måste säga det här, alltså man känner nu smaken har kommit efter. Mm. Nu är det verkligen jordgubb alltså. Ja. Ja. Fascinerande. Ja. Och sen ska vi ju säga att hur elakare man är, hur mer man skördar, hur mer man äter, hur mer fart blir det också på tillväxten. Så det är alltså ingenting man behöver gå omkring och vara lite rädd för att nagga på. Så var fram med nafset och äta upp så mycket det bara går på den.
Berätta, vad har du mer då? Jo, här i sortimentet står det. Ja, jag har faktiskt en mynta till bara för att taska till det lite grann. Och där har vi en som då heter apelsinmynta. Och här har vi apelsin i smaken istället. En mycket kraftigt växande, mycket tätväxande också. Och en fantastiskt bra marktäckare. Så skulle man vilja ha ut den här i rabatten för att täcka de ytorna som kanske är svårt att få något riktigt grönt och saftigt. Så har vi en jättefin marktäckare i den här. Men vidare på bänken står det också flera varianter här. Och någonting som sticker ut lite extra, det är ju den här. Ja, om man tittar släktskapsmässigt så är det nästan ingen som tror det när jag säger att det är en tagetes. Den här klassiska alltså, ja, försommarväxten alltså. Ja, den här som vi kan säga att vi kan plantera ut i alla miljöer, på alla ställen, och det lyckas hur bra som helst. Och vi vet ju att den ska då blomma med vackert gula eller orangea blommor. Men i det här fallet är det inte blommen som är viktigt, utan här är det återigen smaken, för den räknas in bland kryddsortimentet. Okay. Det finns då vanliga kryddtagetes här med sina vanliga flikiga blad. Men sen finns det också den här som då heter lakristagetes. Och just lakrits är ju också lite modernt idag, så tänk så många trevliga grejer går att samla ihop i krukanten. Och sen har vi några större varianter här också, ser jag. Och den här har vi inte pratat om heller. Nej, det här är faktiskt en alldeles nykomling. Det är så ny, så vi vet inte så mycket om den själva. Mer att den är otroligt läcker i formen, med lite barrligt utseende, lite fladdrig i växtsättet. Och namnet på den heter olivört. Och då funderar man sig, men vad ska man få fram för effekt på en olivört? Jo, det är ju förstås smaken av oliv. Och gnuggar man lite på den här, så ja, faktiskt. Gröna oliver, direkt ur burken. Ja, just det. Så här kan man alltså återigen, någonting som egentligen inte är vad det är, men få fram den häftiga doften och smaken på det hela. Men sen har jag här baken stommen i det hela. Det här som riktigt skryter i effekt. Och här har vi kanske basen till många grillkvällar. Och här ser vi då en rosmarin. Och tittar vi just på rosmarinen, så tänk vad vackert det kan vara. Det kanske är nästan hårt att gå ut och klippa på den. Men som sagt, hur mer vi naggar, hur mer grenar de ut sig och hur tätare och snyggare blir de. Är det liksom generellt när man tittar på kryddväxter att de har en förmåga att ja, växa väldigt snabbt om man plockar? Ja, det är egentligen som så att när man har gått lite för långt, det är som så att när de börjar gå upp i blom. Och när de gått upp i blom, då börjar de tänka på nästa säsong. De börjar sätta frö och då tappar man lite av doften, av smaken i det hela. Så egentligen, hur mer man klipper, hur saftigare, nya, späda skott och framförallt godare blir att äta på dem. Mm. Om man tittar nu då, det här finns ju givetvis då färdiga planter, men om man då sår frön då, så ska det ju helst då, vad jag förstår, förkultiveras, att man odlar det inomhus. Och när man nu, som i helgen här, då kanske ska ut och börja plantera, vad är viktigt att tänka på när man byter miljö så här? Jo, när man tittar på kryddsortimentet så kan man säga att man kan helt klart så frö. Men då måste man vara ganska föreseende. Man måste ha varit igång redan långt innan det här datumet vi står. Men därför är det så enkelt i den här gruppen att man sätter färdiga små plantor som sedan får växa till sig under säsongen. Men rent allmänt, om man nu funderar på att få ut sina pumpafrön och vad det är nu man vill så där ute i landet, så finns det en liten hållhake i alltihopa. Och det är att temperaturen i marken måste ha nått 8 grader plus, och då är det dags. Det är då allting börjar tända till och tro att nu är den riktiga sommaren på väg. Och nu är det så fascinerande att säga, den är framme. Vi är över 8 grader, så ut med alla fröpåsar, det är nu det händer. Ja, det är underbart verkligen. Och om vi ska titta då lite på jord och näring och sånt här, vad bör man tänka på just när det gäller kryddväxt? Jo, växter är precis som oss människor. Hur mer mat man får, hur ståtligare blir man. Och tittar man på växtsidan så är det jätteviktigt att tänka på när man odlar i kruka och låda framförallt. Här har vi väldigt begränsad jordvolym. Och här är det alltså bara den allra bästa planteringsjorden som gäller. Snikar man lite i den här änden så är det som så att växterna dör inte. Men vi ser direkt att de växer sämre, de får ett sämre resultat. Och kanske lite mindre skörda av den orsaken också. Så en bra jord, det är grundförutsättning ett i det hela. Mm. Vi har pratat lite om de här två nu då, citrontimjan och vad hette den här nu då? Det var oregano. Oregano, så var det. Att de funkar bra ihop. Men vad ska man tänka på annars då, just när det ska organiseras, det här lilla kryddlandet? Är det några som inte passar ihop till exempel, eller har du några bra tips? Skulle vi nu kliva ut i naturen och fråga dem, så skulle de skrika och säga, jag tycker inte alls om den där kompisen. Men i det här fallet är det vi som bestämmer. Och det gör, även om kaoskombinationen är totalt fulländad och naturen skriker nej, så bryr vi oss inte om det. Utan i det här fallet, här vill vi ha något vackert, de trevliga kombinationerna. Och ser vi att det är någon sort som är lite för aggressiv mot sin kompis, så finns ju sekatören. Det är bara ut och skörda så fort som möjligt. Ja, precis. Ja. Och sen, vi har varit inne lite på det här nu. Nu är verkligen grillsäsongen igång och det är underbart att kunna bara gå ut och plocka sina. Men
Vi vet ju att vi går emot en, hur tråkigt det är att säga det, mörkare årstid igen framåt hösten. Och det här då som man har kvar ute som man inte har gjort av med, och sånt här, hur ska man ta vara på det? Jo, då är det så finessigt i det här att alla de här sorterna kan vi nu plocka och torka. Den klassiska hanteringen i historisk tid var ju ofta som torkad vara. Nu har vi lärt oss att det är bättre smak om vi plockar dem i färsk form. Men alltså när hösten börjar närma sig och vi tycker nu börjar vara slut på det hela, plocka in det. Sakta men säkert torka upp det hela och förvarat på torr plats under vintern. Sen kommer vi till det som kanske är allra häftigast. De flesta av de här sorterna vi nu har pratat om, det är sorter då som kan komma tillbaks av egen kraft nästa år. Men om de då står kvar i den här krukan på terrassbordet så kan det bli lite tufft för dem. Det fryser in hårt från sidorna. Så när hösten kommer, när vintern närmar sig, lyft ur dem i krukan. Transplantera ner dem i en rabatt eller gräv ner dem i en lövhög där de kan stå och vänta på den kommande växtsäsongen. Och på det sättet har vi ju en otroligt bra start till nästa år med plantor som till och med är ett år äldre. Och de kan alltså i princip stå, man behöver inte tänka så mycket på det, utan de som alltså är planterade i jord, de klarar sig. Ja, de står där och sover helt enkelt och väntar på den kommande våren. Men sen finns det ju några av de här växterna som vi kanske måste varna lite grann. Rosmarinen, även om den är otroligt ståtlig och fin, står den kvar ute i rabatten? Nej, den kanske har jobbigt. Vi behöver nog lyfta in den på en frostfri plats under vintern. Och då gärna lite sval och lite försiktigt med vattning, så kan den faktiskt även på köksbänken stå ända fram till kommande säsong. Ja, det är härligt. Verkligen. Då ska vi ta och släppa ut dig i värmen igen här, så ut och njuta, och sen får vi önska dig en riktigt trevlig helg. Ja, tack detsamma. Ja, och då ska vi över till utställningshallen här i Köping där en amatörutställning har vernissage imorgon.